Välkommen till den här presentationen. Den handlar om Sveriges historia under 1800- och 1900-talen. I fokus kommer vägen till den moderna demokratin att stå, men vi kommer också att säga någonting om industrialiseringen och några andra tendenser som förekommer under 1800-talet som står i fokus i den här första delen. Vi ska börja med en liten bakgrund. Sverige i slutet av 1700-talet och början av 1800-talet var ett kungarike i kris. På 1600-talet hade Sverige varit en stormakt. Svenska arméer hade härjat runt i grannländerna och Sverige hade en viktig roll i stormaktspolitiken i Europa. Men det här upphörde i början av 1700-talet. Sverige förlorade ett stort krig mot Ryssland, blir av med massa territorier och slutar kunna vara en stormakt. Men det tar lång tid innan de svenska makthavarna, kungar och politiker kan finna sig i det här. Och man fortsätter försöka vara något av en stormakt och hämnas på Ryssland och sådär. Det här tar definitivt slut i början av 1800-talet när Sverige utkämpar ett krig mot Ryssland och förlorar hela Finland 1809. Det blir en jättekris. Den östra rikshalvan har gått förlorad. I samband med den här krisen så avsätts den sittande svenska kungen Gustav IV Adolf och man letar upp en ny kung. Det blir en fransk general som hade jobbat för Napoleon tidigare. Han heter Bernadotte. I Sverige blir han kung Karl den 14 Johan. Under hans ledning så deltar Sverige i Napoleonkrigen, men emot Napoleon. Och som belöning så får Sverige ta över Norge 1814. Det blir under hela 1800-talet så sitter alltså Norge ihop med Sverige i en så kallad union. I samband med de här omvälvningarna så fick Sverige en ny grundlag som fortfarande är liksom grunden för hur Sverige styrs. Det här som hände 1809 när kungen störtades och så, det kallas ibland för en revolution. Om man ska se det som en revolution så är det viktigt att lägga märke till att det var en politisk revolution. Knappast en social, det är inga nya samhällsgrupper som får mer inflytande utan det är de traditionella maktgrupperna, den svenska ämbetsmannaadeln som får mer makt i den här revolutionen. Det de gör i den här grundlagen det är att de begränsar kungens makt. Och från och med 1809 kan vi säga att Sverige är en konstitutionell monarki. Alltså en monarki där kungens makt är begränsad i lag. Det var inte på något sätt demokratiskt för Sverige hade fortfarande en ståndsriksdag. Den såg ut så här att de fyra samhällsgrupperna hade varsin röst. Det var alltså adeln som representerade 1% av befolkningen ungefär. Prästerna, 1% av befolkningen ungefär. Borgarna, kanske 5%. Och resten var bönderna. Och ja, var och en av de här stånden hade en röst. Så det här var ju väldigt, väldigt ojämlikt förstås. Det går ju för övrigt att jämföra det här med franska revolutionen. Att Sverige hade inte det här treståndssystemet som Frankrike hade utan Sverige hade skilt ut borgarna som ett eget stånd, skilde på borgare och bönder. I det här systemet så kunde det förstås bli oavgjort när stånden röstade. Adel och präster röstade på en sak, borgare och bönder röstade på en annan sak. Den som då gick in och hade utslagsröst, det var kungen. Så kungen kunde få en slags vågmästarroll i det här systemet. Utifrån de här förutsättningarna ska vi titta lite på vad som händer under 1800-talet. Och en första sak som vi ska ägna lite uppmärksamhet åt är skandinavismen. Under 1800-talet så kommer ju den moderna nationalismen igång. Och det här är någonting som alla makthavare behöver förhålla sig till. Gör man det på ett klokt sätt så försöker man använda nationalismen för att öka sammanhållningen i det egna riket. I Sverige är det här dock lite av ett problem, för Sverige har ju den här unionen med Norge, vilket i klartext betyder att Norge var ockuperat av Sverige.
och lydde under Sverige. Och då för att försöka få ihop det här och få norskar och svenskar att funka tillsammans så börjar man spinna på det här med skandinavismen. Som är då att de skandinaviska folken, danskar, svenskar och norskar, ska samverka. De har mycket gemensamt och bör jobba tillsammans. I praktiken betyder det här att eftersom Norge inte är någon självständig stat vid den här tiden, så är det Sverige och Danmark som håller på att försöka utveckla ett samarbete och ska ha gemensam utrikespolitik, kanske stödja varandra om det blir krig och så. Och naturligtvis utbyta kultur och vara allmänt kompisar med varandra. Det är det här som kallas för skandinavismen. Och det är väldigt populärt i mitten av 1800-talet. I längden funkar inte den här skandinavismen, inte så som de tänkte sig då i alla fall, att Sverige och Danmark skulle vara allierade och samarbeta och så. Det som kommer in här, det är stormaktspolitiken och rädslan för krig med någon av stormakterna. Och här ser det väldigt olika ut för Danmark och Sverige. De två länderna har väldigt olika intressen. Danmark hade som sitt största problem den tyska staten Preussen, som var i färd med att bygga ihop ett sammanhållet enat Tyskland. Och det här var ett problem för Danmark, för de hade en del provinser med tyskspråkiga i. Så här fanns ett krigshot för Danmarks del. Och Danmarks traditionella allierade, det var Ryssland. Men för Sverige var det tvärtom. Sveriges stora skräck, det var ju Ryssland som hade tagit Finland, och tänk om de skulle komma och försöka ta ännu mer. Och vilka stödde sig Sverige på som motvikt mot Ryssland? Jo, det var Preussen som de hoppades skulle hålla Ryssland tillbaka. Så de här utrikespolitiska realiteterna gör att Danmark och Sverige egentligen inte kan samarbeta så mycket. Och det här visar sig när det så småningom blir krig mellan Danmark och Preussen på 1860-talet. Att då vågar inte Sverige komma och hjälpa Danmark på något sätt. Danmark förlorar kriget och Preussen kan fortsätta bygga ihop Tyskland. Hade förmodligen inte gjort så stor skillnad även om Sverige hade gått med för att hjälpa Danmark. Men i och med att Sverige inte ens försöker, så dör den här skandinavismen som liksom levande politisk idé. Det som blir kvar blir det här att Sverige och Danmark inte längre är fiender och krigar mot varandra så som de hade gjort så mycket tidigare i historien. Det bör påpekas också att den här unionen med Norge, den upplöses ju också så småningom. Norskarna är sådär måttligt förtjusta i att bli styrda från Sverige, och de protesterar mer och mer mot det, och till slut då 1905 så upplöses den här unionen. Unionsupplösningen mellan Sverige och Norge går fredligt till, men det hade inte behövt bli så. Det fanns en del intressen i Sverige, framförallt från militärt håll, som ville att Sverige skulle gå in och ockupera Norge och tvinga dem att vara kvar i unionen. Men återigen är det stormakterna, Storbritannien, Ryssland och då Tyskland, som blivit till vid det laget, som tycker att Norge ska få vara självständigt. Då vågar inte Sverige gå emot det. Och det var väl kanske bra, tänker jag i alla fall. Utan någon skandinavism så får Sverige bygga på en ren svensk nationalism. Och det utvecklas mycket, särskilt under andra hälften av 1800-talet. Ett viktigt instrument här är den svenska skolan. 1842 så införs folkskolan, så att alla barn i Sverige ska gå i skola. Och här historieundervisningen i skolan blev väldigt viktig för just att bygga upp den svenska nationalismen. Historieundervisningen vid den här tiden fokuserar väldigt mycket på historia som visar upp Sveriges och svenskars styrka. Tre historiska perioder i synnerhet lyfts fram som liksom, det här ska Sverige minsann vara stolta över, titta vad bra vi var. Och det är vikingatiden. Själva begreppet vikingatid myntas vid den här tiden som en särskild period som skiljer då Sverige, Skandinavien från övriga Europas medeltid. Sen är det då Gustav Vasa på 1500-talet, den svenska kung som
kan man säga, skapar den moderna staten Sverige. Och så förstås stormaktstiden på 1600-talet när Sverige var ute och krigade och bråkade så mycket. En annan följd av den svenska nationalismen är att man letar upp och skapar nationella symboler och traditioner. Det är från den här tiden vi får den svenska flaggan, nationalsången och så. Men också att traditioner lyfts fram och betonas som särskilt svenska. Mest känd här och viktigast är förstås midsommar. Det finns mindre skärmiga sidor av den svenska nationalismen förstås. Precis som alla andra länder vid den här tiden så är Sverige inne i ett rastänkande. Och det här betyder att man i Sverige vid den här tiden håller på att skiljer ut de äkta svenskarna från liksom de som inte är riktiga svenskar. Man håller på att göra såna här rastypologier där man skiljer ut finska typer och lapska typer och judar och romer och sånt som inte är riktiga svenskar. Och hela den svenska historien beskrivs väldigt mycket som att Sverige alltid varit ett rent land där det bara funnits en ras, svenskarna då. Och alla de här andra folkgrupperna, det är sådana som liksom har kommit in så här mot slutet. Och det stämmer förstås inte. Svenskar och finnar har levt tillsammans under mycket lång tid. Finland var en del av Sverige från liksom 1200-talet. Och de så kallade lapparna, det är ju samerna, det är urbefolkningen. De har ju funnits ännu längre än de så kallade svenskarna i Sverige. Och även judar och romer funnits under i många hundra år i Sverige. Så det där att Sverige skulle varit liksom enhetligt och ett rasrent land, det är ett påhitt från den här tiden. Och vi ska lämna den svenska nationalismen så länge och titta lite på industrialiseringen i Sverige. I stora drag så följer den svenska industrialiseringen den allmänna europeiska modellen för industrialiseringen. Vissa saker kan vara värda att lägga märke till, för vi kan se Sverige som ett exempel på ett land som industrialiseras lite senare. Det är ju Storbritannien som industrialiseringen börjar. Och många andra länder följer ju sen efter för att kunna konkurrera med den brittiska industrin och kunna liksom, ja, fortsätta upprätthålla någon slags ekonomisk styrka. Och det här är väldigt tydligt i Sverige, där industrialiseringen är en samverkan mellan å ena sidan den svenska staten och å andra sidan olika svenska företag, entreprenörer, uppfinnare som kommer fram och sätter igång olika verksamheter. Där kan vi se till exempel det svenska järnvägsnätet som ett statligt initiativ att börja bygga järnvägar, men görs i samverkan med olika företagare. Den viktigaste industrin för Sverige i den tidiga industrialiseringen, det är sågverksindustrin. Det är Sveriges viktigaste naturresurs för den här tiden är just skogen. Trä används förstås för att bygga saker och ting, men vid den här tiden har det också en väldigt viktig roll, för av trä kan man göra träkol som då blir bränsle för ångmaskinerna om man inte skulle ha tillgång till stenkol. Följden av det här att Sverige industrialiseras är egentligen samma som i övriga Europa. Det uppstår en arbetarklass som så småningom organiserar sig till en arbetarrörelse. Och kvinnorna kommer också ut i industriarbetet, och då får vi också en kvinnorörelse. En sak som kan vara värd att lägga märke till, det är att under den här tiden så sker den stora utvandringen till USA. I början av industrialiseringen så blir det väldigt fattigt i många områden i Sverige. Det gäller särskilt jordbruksområdena som i Småland till exempel, som är en av de stora utvandringsområdena i Sverige. Fattiga bönder som blir utslagna av det industrialiserade jordbruket, de flyttar de inte in till städerna, så väljer de att istället lämna Sverige.
och då utvandrar de framförallt till USA. Och det här pågår under nästan 100 år, den stora utvandringsvågen från Sverige. Från 1840-talet fram till 1930 så är det ungefär 1,3 miljoner människor som lämnar Sverige. Nu ska vi titta på det som är huvudpunkten, nämligen utvecklingen mot demokrati. Vi har ju sett här 1809 års grundlag och så kommer det här med nationalism och industrialisering. En ideologi som vi också bör nämna, som också är typiskt allmän europeisk i den här tiden, det är ju liberalismen. Och om du hängt med i det här med franska revolutionen och så, då är det så att 1848 brukar man säga är det år då liberalismen slår igenom i Europa. Och samma sak gäller faktiskt i Sverige, att 1848 är ett oroligt år i Sverige. Man har upplopp och sånt i Stockholm och många andra orter i landet. Det är liberalerna som kräver mer inflytande. De står ju för medelklassen, borgarna. I Sverige dröjer det lite innan de definitivt slår igenom. Men 1865 så har liberalerna blivit så pass starka att de kan driva igenom att ståndsriksdagen avskaffas. Och det blir en tvåkammarriksdag. Det här var fortfarande inte ett demokratiskt system, men vi börjar närma oss nu då lite när ståndsriksdagen är borta. Det var nämligen så att man var tvungen att ha pengar för att ha rösträtt, och dessutom så var röstskalan inkomstgraderad. En person hade inte en röst nödvändigtvis, det var minimum. Om man nådde upp till det här minimala inkomstkravet då, så hade man en röst, men sen beroende på förmögenhet så kunde man ha fler röster. Upp till 40 röster kunde en person ha i det här systemet. Och dessutom så fick företag ha rösträtt utifrån då hur mycket de hade inkomst. Sen kom ju naturligtvis andra krafter in och började påverka det här. Det är förstås arbetarrörelsen och kvinnorörelsen. Och i synnerhet då arbetarrörelsens inflytande kan vi se bildandet av Socialdemokratiska partiet 1889. Första moderna politiska partiet. Och det bildandet av det leder till att andra partier, då ett högerparti och ett liberalt parti och så, också uppkommer under åren därefter. Motsättningarna här mellan de tre olika ideologierna, då socialister, liberaler och konservativa, fortsätter in på 1900-talet. Och det som förändrar systemet nästa gång, det är första världskriget. Det bryter ut 1914 och Sverige förhåller sig då neutralt till kriget. Man vill inte bli indragen i det här. I praktiken så betyder det här att Sverige handlade med båda de krigförande sidorna. Särskilt så handlade man då i praktiken med Tyskland. Tyskland var Sveriges stora handelspartner vid den här tiden. Så det var inte så konstigt att majoriteten gick till Tyskland. Dessutom låg ju Tyskland nära. Men det här ger allvarliga effekter på Sverige. För när kriget bryter ut upprättar Storbritannien en handelsblockad mot Tyskland för att kväva Tysklands krigsförmåga. Och den här handelsblockaden utsträcks så småningom till att också omfatta de länder som inte är med i kriget men som handlar med Tyskland. Det gäller länder som Nederländerna, Danmark men också naturligtvis Sverige. Och det här är Sverige oförberett på. När handeln kvävs så blir det problem med mattillförseln, och fram mot slutet av kriget då, 1917, så blir det hungersnöd i Sverige. Och det här gör naturligtvis att människor inte är särskilt glada på vad som händer. Det blir omfattande demonstrationer i hela landet, där man kräver fred och bröd. Och det här
gör ju att ja, makthavarna blir väldigt, väldigt oroliga. De är rädda för att det ska bli en revolution. Och det har de ju faktiskt fog för. För vad händer på annat håll i världen 1917? Jo, det blir revolution i Ryssland. Där kommunisterna så småningom kommer till makten. Med sitt tal då om att de ska förstatliga alla privata rikedomar. Det här gör ju att de som sitter i maktskiktet i Sverige, de blir ju jätterädda för det här. Tänk om det blir en revolution i Sverige och kommunisterna kommer till makten precis som i Ryssland. Då förlorar vi ju allting. Och i en sån situation är det kanske bättre att göra eftergifter och släppa fram arbetarrörelsen. Och här kommer vi då till det som brukar ses som den moderna demokratins genombrott. Inför den här krisen så uppkommer ett samarbete mellan liberaler och socialdemokrater. Det här är möjligt mycket just därför att socialdemokraternas ledare Hjalmar Branting går ut och fördömer den här våldsamma revolutionen i Ryssland och säger att det där vill vi inte ha i Sverige. Och då kan liberalerna och socialdemokraterna upprätta ett samarbete och bilda regering. Det är då liberalernas Nils Edén och så är det socialdemokraternas Hjalmar Branting. Och de tillsammans lyckas driva igenom den stora rösträttsreformen 1919. Ofta så ges de här två årtalen tillsammans, 1919 och 1921. Det är då att reformen gick igenom i riksdagen 1919 och första gången man hade ett val utifrån det här nya systemet, det var 1921. Och den här rösträttsreformen, den innebär då en lika rösträtt, man har alltså en röst per person, man kan inte ha fler än en röst. Man tar också bort inkomstkravet, du behöver inte ha någon inkomst för att ha rösträtt. Det räcker med att vara svensk medborgare. Däremot så får du inte vara bidragstagare. Om du får bidrag från staten, då hade du ingen rösträtt. Dessutom är det förstås kvinnlig rösträtt som införs. Kvinnorna får vara med och räknas på lika villkor med männen i den politiska processen. Här skulle vi kunna sluta den här genomgången, men jag tänkte säga någonting om de fortsatta tendenserna i demokratiutvecklingen i Sverige och därmed också kanske visa på en del begränsningar som finns i demokratin, för jag tror att det är viktigt att man problematiserar och inte bara okritiskt tänker, 1919 fick vi demokrati, vad bra, då var allting ordnat. För det första, när man talar om demokrati så kan man ju mena olika saker. Ofta brukar två olika system ställas mot varandra. De har sina fördelar och de har sina nackdelar. Jag tänkte visa dem. Det ena är det som kallas för direkt demokrati. Som då i teorin ska gå till på det här sättet. Här har vi folket. Och folket, de deltar i den här demokratin genom att direkt rösta på olika beslutsalternativ. Det är den direkta demokratin. Det där har vi inte i Sverige. Utan i Sverige har vi istället det som kallas för representativ demokrati. Det är så att folket med sin rösträtt, de röstar inte direkt på beslut. Utan de röstar fram representanter. Där har vi då politikerna. Och det är de här representanterna som i sin tur röstar på de olika besluten som finns. Man kan fundera på fördelar och nackdelar med de här två systemen. Det finns naturligtvis i båda. Jag ska också titta lite på, det sker naturligtvis fortsatta förändringar efter 1921. Det här, jag nämnde det att den som fick bidrag från staten, socialbidrag eller motsvarande, hade inte rösträtt. Det där ändras 1945, då får även den som tar emot bidrag från staten rösträtt. Och sen nämnde jag tidigare att Sverige hade en tvåkammarriksdag från 1866. Och det ändras 1971 till en enkammarriksdag. Det här idén med att man hade två kammare, första kammaren och andra kammaren, det var ett sätt
för de konservativa, alltså gamla adeln och så, att fortsätta ha mycket inflytande. Man delade helt enkelt upp riksdagen i två delar. Och för att ett beslut skulle gå igenom så var det tvunget att tas först i den andra kammaren, men sen också i den första kammaren. Och den andra kammaren var mer öppen, där fick fler personer sitta med, medan den första kammaren var mer sluten. Det var framförallt för överklassen liksom. Det här spelar roll fram till då den här stora rösträttsreformen 1919-21. Därefter så förlorar första kammaren egentligen sina funktioner. Den finns kvar som en rest i då ungefär 50 år till, fram till 1971, då den avskaffas. Och då finns bara den andra kammaren kvar. Men då behöver man inte kalla det för andra kammaren, utan då kallar man den helt enkelt för riksdagen. Hur är det med demokratin idag då? Finns det några begränsningar, om vi bortser från problematiken mellan direkt och representativ demokrati? Ja, det är klart det finns begränsningar. En begränsning är medborgarskap. För att vara röstberättigad i Sverige så behöver du vara svensk medborgare. Och det är det ju inte automatiskt om du kommer från ett annat land. Och så. Man kan ansöka om medborgarskap, men det kan ta lite tid innan man får det och så. Och det här gör att det finns folk som bor i Sverige som inte har rösträtt. Tittar vi på den här utvidgningen av rösträtt som har skett, så är ju den inte fullständig riktigt. Från början var det bara vissa som hade rösträtt. Med förändringarna då 1865-66 så får fler rösträtt. Det sker fortsatta reformer, men i stort sett så är det då männen, men framförallt då männen från medelklassen och så, som har rösträtt. Kan lägga märke till att år 1911, innan rösträttsreformen har skett, så är det 19% av Sveriges befolkning som är röstberättigad. Sen kommer ju rösträttsreformen, och då kommer ju kvinnorna in och man tar bort det här graderade skalan och inkomstkravet och så. Och det kan vi se en förändring där, att 1921 så var 54% av Sveriges befolkning röstberättigad. Det finns dock andra som inte är röstberättigade. Det finns ju en 18-årsgräns. Den som inte har fyllt 18 är inte röstberättigad. Så där har vi en begränsning av systemet. Och det här att det finns en 18-årsgräns och att den som inte är medborgare inte har rösträtt innebär att alla inte är röstberättigade då. 2009 var det 74% av Sveriges befolkning som var röstberättigad. Sen kan det vara färre än så som också deltar aktivt i den politiska processen och är med och röstar. Det finns annan kritik man kan fundera på runt vårt demokratiska system. Någonting som kommer från då den politiska vänstern, socialismen, är då problematiken med ekonomisk makt. Vänstern brukar lyfta fram att så det vi har gjort är att vi har skapat ett jämlikt politiskt system där det är då en röst per person och varje person har samma tyngd i den här politiska processen. Men det är ju fortfarande så att det finns ekonomiska krafter som påverkar ett lands politik. Och där spelar det jättestor roll hur mycket pengar man har, hur mycket man kan påverka och så. Och det här i nutidens konsumtionssamhälle kan man ju fundera över. Den som har mer pengar får ju mer påverkanskraft i det här konsumtionstänkandet och så också. Det socialistiska alternativet här är det som de kallar för ekonomisk demokrati, som då är idén att man på något sätt ska reglera det här så att man ska jämna ut de ekonomiska skillnaderna, precis som man en gång i tiden jämnade ut de politiska skillnaderna. Sen hur det här ska göras i praktiken tror jag att fundera över. Det är inte helt enkelt att göra, för ekonomisk makt är ju då ägande. Och hur ska man jämna ut det på ett sätt som inte kör över folk? Det är inte helt lätt att komma åt förstås.
Ytterligare en sak att ta in det är att den svenska demokratin, precis som alla demokratiska system som existerar i världen idag, är baserad på nationalstaten. Alltså vi lever i ett avgränsat territorium och det är människorna inom det territoriet som har möjlighet att påverka och vara med och bli medborgare och få rösträtt och så. Men allt mer så lever vi i en globaliserad värld där det är väldigt tydligt att Sverige inte liksom lever isolerat på något sätt utan finns i ett stort sammanhang. Det finns i ett europeiskt sammanhang, men vi finns ju också i ett globalt sammanhang. Ett beslut som fattas i Sverige kan påverka länder någon annanstans. Det kan handla om vilka vi ska handla med eller inte handla med och så. Det här blir en sån sak som kom upp i samband med vapenaffären med Saudiarabien just. Ja, hur påverkar vi andra länder genom de politiska och ekonomiska beslut som vi fattar i landet? Men naturligtvis är det också så att Sverige påverkas av andra länder och deras beslut. En del av dem kanske är större och mäktigare än vad Sverige är, andra är det inte. Och här kan man fundera på hur pass väl den här nationalstatsvarianten av demokrati egentligen funkar i dagens globaliserade värld. När det faktiskt är på det här sättet att vi fattar beslut i vårt land och det kan påverka folk långt bort som inte har någon möjlighet att påverka oss tillbaka. Andra länder kan fatta beslut som påverkar oss väldigt mycket utan att vi har någon direkt möjlighet att påverka dem tillbaka. Ja, några saker att fundera på runt demokratin. Och kan fundera på just, ja, är det kanske så att den här nationalstatsbaserade demokratin behöver utvecklas eller förändras på något sätt, att man hittar en annan bas för hur demokratin ska fungera i framtiden. Men det får du fundera över.